Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train. Tåget fortsätter mot Kungsängen. Jag kollar. Jag har också fått se. Gör det inte mer.
Thank you.
Ah, certo. Thank you.
Sundbyberg. Byte till tunnelbanan Blålinge, Tvärbanan samt fjärr- och regionaltåg. Thank you.
Jakobsberg. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train.